ser så fin ut. Vad ser du fram emot nu då? Med dagen och... Ja, men alltså, allt. En gråtfest på middagen. Ser du fram emot en gråtfest? Bara kompisar, middagar. Ja. Skaffa en kompis till Ludde. Ja. Det tycker vi. Definitivt. Skål! Skål! Martina och Magnus, ni har gjort många resor tillsammans. Många till Italien. Dessa upplevelser har svetsat er samman, hjärtelärdomar och insikter. Och en alldeles speciell resa börjar faktiskt just här idag. På en av de här resorna till Toscana den 22 juli 2019 friade du Magnus till Martina och du sa ja. På den fantastiska ringmuren i Lucca hade Magnus ordnat en picknick. Romantiskt i solnedgången frågade Magnus om Martinas hand. Ett minne ni alltid kommer bära med er. Och nu står vi här idag i Toscana och på det vackra Villa Apariti och firar att ni vill tillbringa livet tillsammans. Att gifta sig, det är ett stort steg att ta i livet. Man lovar att tillsammans med någon annan dela all sin glädje, kärlek och sorg. Idag ska ni ta det här steget, för ni har bestämt er för att ni vill leva i förtroende och kärlek till döden skiljer er åt. Inför era familjer och vänners närvaro frågar jag dig, Magnus. Vill du ta Martina till din maka och älska henne i nöd och lust? Ja. Inför era familjer och vänners närvaro frågar jag dig, Martina. Vill du ta Magnus till din make och älska honom i nöd och lust? Ja. Stars shine as far as we can see, where the sun paints the sea. Ocean breeze, water is deep, come with me. All we need is you. Det var lite synd att man hade spenderat 1,5 timme på att sminka sig inför vixen.
när man grät bort allting. Magnus och Martina. Vilken fantastisk plats. Vilket fantastiskt tillfälle att få hålla tal. Framför oss står världens mest fantastiska par som lyser upp världen var de än går. Det känns verkligen så. Och det är få gånger i livet man får säga det. Och när man genuint menar det. Jag har nog åtminstone min lilla familj med mig. När jag säger att jag älskar er, Magnus och Martina. Ni är fantastiska. Somna aldrig osams. Var ärliga mot varann. Och våga säga sanningen till varandra även om du är bekväm. Och stå för den. Bästa vän, den som känner mig allra väl mest, och nu är du äntligen min man. I 10 år har det varit du och jag. Det är de absolut bästa 10 åren i mitt liv. För att du får mig att känna mig som världens lyckligaste varje dag. Jag minns första gången när du lagade pannkakor till mig på Norra Liden i Ungkarslian. Du stod där under köksfläkten. Och vårt samtal gick inte så bra, för det var köksfläkt och det var din småländska. Och pannkakorna blev hårda som knäckebröd. Men jag var helt förtrollad. Och det var då jag visste att jag var så kär i dig. Du är också väldigt romantisk. En gång sa du att om jag var en aktie så skulle du köpa mig. Martina, min underbara kärlek. Jag älskar dig så mycket. Vill du gifta dig med mig? Jag är så kär i allt med dig. Din personlighet, ditt skratt och ditt vackra inre. Och yttre. Alla runt om dig älskar dig. Och det är lätt att förstå varför. Du är den mest kärleksfulla, generösa, godhjärtade person jag någonsin träffat. Detta är utan tvekan den bästa dagen i mitt liv. Och jag ser så mycket fram emot att få dela resten av mitt liv tillsammans med dig. På den, och få dela fler fantastiska minnen på den resa som väntar oss. Det är nu som din man, världens lyckligaste man, som jag säger. Martina, du är bäst. Jag älskar dig, nu och för alltid. Vore ni aktier så skulle jag köpa allihopa faktiskt. Martina, du hade givetvis varit topp pick.